Vi ska åka nu med DFDS från Köpenhamn till Oslo via Fredrikshamn. Vi åker med Crown Seaviews. Vi börjar med att checka in. Nu har jag checkat in och nu ska jag kliva ombord på fartyget. Då har jag stigit ombord och i dags kolla en minut som är på däck 7. Då kollar vi in hytten och vi har en stor dubbelsäng. Och så finns det fåtöljer och ett litet bord och ett stort fönster så jag kan kolla ut. Och i det här häftet finns alla papper jag behöver för min resa. Frukost på sängen om jag vill ha det. Välkomstbroschyr. Lite menyer. Och textfri-katalog och lite sånt. I hytten finns också godis! Ja, gillar du godis så finns det godis i hytten som ingår. Och så är 2 glas som är törstig. Men då måste jag dricka något. Ja, och då finns det ett kylskåp. Och här inne finns vatten och piccolo! Sen finns också galgar för mina kläder. En spegel. Utrymningsplanen ifall något skulle hända. Här hytten är verkligen lyxig. Här har jag handdukar och så dubbla kuddar i sängen. Och sen finns en stor tv-apparat. Och så kollar vi in toaletten. Ja, här har vi en dusch. Och så självklart finns toaletten här. En handduk. Hårtork. Och här har vi glas och det är plastglas. Och shampoo och tvål i engångsförpackningar. På det här fartyget ingår inte wifi, men i vissa hytter som den här så ingår det. Jag har fått den här kupongen och den lämnar jag i informationen för att få gratis wifi. Då ska vi kolla in lunchen. Och den här avdelningen får du bara tillgång till om du har inte en lyxigare hytt som jag har. Så du kanske inte får besöka den här. I lunchen så ingår frukt, kaffe och te. Och så finns chips, nötter, lite saft och juice och frukter. I lunchen ingår också massor av läsk, öl och vatten. Sen kan jag läsa danska tidningar om jag nu fattar vad det står. Och spela lite spel. Ladies and gentlemen, good afternoon. This is the captain. My name is Lønge Trækker. On behalf of the crew, I wish you welcome on board Crown Seaways. We expect departure within the next 10 to 15 minutes, and the weather forecast for the voyage is a southeasterly wind up to 10 meters per second. Around midnight we will have a stop at Frederikshavn, and after a short stay we will continue for Oslo with expected arrival tomorrow at 10 o'clock. I wish you all a pleasant voyage and a nice evening on board. Nu lämnar vi Köpenhamn och åker till Oslo via Fredrikshamn. Och det är dags för buffé.
Ja, då har jag ätit buffé och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. För barnen finns Bubble Zone. Är det vackert väder finns soldäck. Gillar inte buffén? Då finns andra restauranger som Little Italy. Är det speltokig? Då finns Gaming Room. Ombord kan du gå på konferens. Vill du bli full? Då finns Navigators bar. Sorry.
Gillar du inte buffé? Då finns andra restauranger som Coffee Crew. För dig som åker mellan Fredrikshamn och Oslo finns en sittsalong. Ombord finns ett bildäck. Ombord finns ett bagagerum. Och när han kommer till Fredrikshamn, vissa kliver på, ingen kliver av. Och det är dags att besöka Columbus Club.
Allting är slut. Så även den här kvällen. Och jag ska lägga mig. Då vi ses igen, då är det morgon och frukost. Vill man fortsätta festa? Ja, då är Sky Club öppen. Jag säger nu godnatt. Gentlemen, good morning. The time is now 8 a.m. and our expected time of arrival is 10 a.m. Breakfast will be served in restaurant 7 Seas on deck 8 until arrival. Breakfast tickets can be purchased at the entrance to the restaurant on deck 8. We wish you a pleasant morning. God morgon. Vi är på väg till Oslo och det är dags för frukost. Istället för att sitta på restaurangen och äta, ja, då kan jag få det på sängen också om jag vill. Nu är jag till frukost och det är dags att besöka taxfree.
Ja, då har jag varit på taxfree och jag köpte lite choklad från Anton Berg. Det är dansk choklad och det var 30% rabatt. Ja, det är alltid kul med lite extra bra priser. Men nu är det så att vi närmar oss Oslo. Och nu ankommer vi till Oslo. Eftermiddag åker fartyget tillbaka till Köpenhamn. Jag hoppas att du gillar det här videoklippet. Ge det tummen upp. Och prenumerera om du gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen? Se också när jag åker med Stena Julantica mellan Göteborg och Fredrikshamn. Det här är Alexander Williamson på YouTube.